Ja, men hallå där alla barn, det här är Hasselnutten. Hallå där alla pojkar och flickor där ute. Och ja, det är Hasselnutten här såklart, peddot nummer ett, killen du vill ha i samma bil. I baksätet. Jag vet inte, men i alla fall idag har jag ett ganska konstigt gameplay igen. Ingen hacker den här gången, det är bara allmänt laggigt och allmänt dåligt. Lobbyn jag kommer spela så jävla kast. Alla är så jävla campiga, ni ska se alltså. Sjuk camping, men jag försöker hålla igång. Men ja, det går inte så jävla bra för mig. Jag tycker shotgunens hitbox är jävligt orättvis också. Det är mycket jag klagar på nu, jag vet. Men och sen såklart, jag är inte någon stjärna på MV3. Det kanske ni har förstått redan nu. Så och efter jag spelat den här matchen så tänkte jag lite på fan alltså att hur jävla trasigt MV3 är egentligen. Och att hur bra det kort 4 var till exempel. Och att hur mycket jag egentligen då ser fram emot det nya nu då. Alltså Black Ops 2. Och det är lite det jag tänkte jag skulle prata om idag. Det jag gillade mest med Call of Duty-spelen är att man känner sig som att man är i ett krig. Det är jävligt hektiskt, går snabbt, mycket action helt enkelt. Och det är just de anledningarna varför jag är lite rädd att Black Ops 2 kan faila för mig, för min del då. Jag är faktiskt inte så himla glad i just Black Ops 1 då det var ett ganska stillastående spel. Jag tyckte det var ganska lite pang-pang i det och mycket mer positionering på något sätt. Det var så tyst på banorna liksom. Men om man springer runt på en MV3-bana hör man liksom hur det sprängs hela tiden. Man hör liksom att det händer saker. Spelare skjut på varandra. I Black Ops var det så himla tyst på något sätt. Och det, jag vet, det är en liten grej. Men på något sätt har en sak hur man liksom hur man kan integrera sig. Det låter nördigt. Men hur man kan sätta sig in i spelet på något sätt. Och känna sig att man är med liksom i kriget på något sätt. Sånt är viktigt för mig i alla fall. Och jag känner att Black Ops 1 hade inte riktigt det för mig. Men trots det så är Black Ops 1 ett väldigt bra spel. Och jag hoppas 2:an blir också bra. Jag vet som sagt inte så mycket om Black Ops 2. Men det lilla jag vet låter bra. Sen så vet inte jag hur mycket skillnad det kommer egentligen kännas från att spela MV3 och Black Ops 2. Så det kanske blir lite så att man lever lite på MV3s dåliga liksom flow nu när man hoppar in i Black Ops. Eller så blir det kanske tvärtom och att nu får man nytändning eller någonting. För om det är för lika varandra så kommer det helt enkelt vara problem. För att folk kommer tröttna jävligt snabbt helt enkelt. Men jag tror också Black Ops 2 har otroligt mycket hype på sig. Just för att MV3 må vara det bästa, eller förlåt, det absolut sämsta Call of Duty-spelet hittills, i min mening. Och det gör kanske att det nya som ska komma nu då får extra hype och hoppas liksom lite såhär soul, liksom såhär savior liksom. Så att just för den delen så har Black Ops väldigt bra förutsättningar då, men också väldigt stora chanser att totalt faila. Hoppas inte det såklart. Och det är med Black Ops 2 också väldigt, jag vet inte, jag är bara trött på MV3-banorna, jag är trött på vapnerna, jag var aldrig glad när jag tycker behöver någonting nytt liksom, det är mest det. Så att egentligen skulle jag nöjt mig med liksom ett MV3 fast med nya banor och nya vapen så skulle jag varit lika glad stort sett alltså. Om man bygger om spelet för det är ganska broken. Eller helt enkelt, fan liksom gör kod 4 till ny grafik liksom. Gör Call of Duty skitsnyggt igen, lite nya banor, såklart de gamla, lite nya vapen, så har vi ett split nu typ Call of Duty Ultimate Edition och sånt där. Jag skulle vara lika glad för det. Så att det är mest för att inte ha någonting nytt, för ett Call of Duty-spel är inte kul att ha tycker jag. Just för att det är så enkelt att hoppa in i, du behöver inte tänka ett skit, det bara liksom in och spela lite. För mig är det inget sånt spel jag sitter och spelar flera timmar som vissa andra vet som håller på med det liksom. För mig är det bara hoppa in, spela en halvtimme och sen gå ut igen. För sådana saker jag sitter flera timmar i, det är strategispel och andra spel helt enkelt. Men som sagt, jag kommer i alla fall köpa Black Ops 2, det är jag 100 på. Det kommer jag göra. Så det ska bli kul. Jag kanske också ska till GameX här nu i Kista i Stockholm. Och då ryktas det lite om att man kommer kunna få spela Black Ops 2 då. Så att det är ju ganska schysst. Får testa lite innan man, precis innan man köper det. Och om det då är totalt fail så kan man ju alltid undvika det och hoppas på lite patcher någonting lite senare och får det kanske lite billigare, jag vet inte. Men samtidigt så vet jag att Activision är inte riktigt de som sänker priserna typ efter 2 år. Så börjar typ COD-spelen gå ner lite. Men det är liksom helt sjukt alltså. Men ursäkta så här, bla bla. Nu är jag liksom så här, bla, lite trött i munnen här. Ligger lite i matkoma här på kvällsningen och har mys i stugan. Men det är egentligen det jag hade att säga faktiskt. Det var en ganska virrig kommentar idag och ganska traudig kanske. Men en annan rolig sak som ni kan faktiskt, ni som fortfarande lyssnar, göra. Det är att om ni går in på min kanalsida på YouTube så har jag addat en Skype där. Och det är någonting som kallas fanskype. Men det
Alltså, jag tycker inte om ordet fanskaj, det låter så jävla töntigt. Men det är hur som helst, nu är jag där igen. Hur som helst, den här skypen då, den är, det är Hasselnutten Skype. Så där kommer jag gå in lite då och då på kvällningar och morgningar och eftermiddagningar. Och helt enkelt logga in, kanske vara inne bara 5-10 minuter. Om ingen tar kontakt med mig så loggar jag ut igen. Men det är där då har du också chansen att... att prata lite med mig om du vill. Och då får du också chans att vara med i min nya serie. Jag kommer launcha här och starta. Det är en serie som inte kommer vara fast, men den kommer komma upp lite då och då. Och det är helt enkelt så att jag kommer diskutera olika frågor med er. Du där som lyssnar nu kan adda mig på Skypen. Ring mig när jag är online. Och vi kommer diskutera kort 2-3 minuter om något valfritt ämne. Vad som helst. Det kan vara jordnötter, det kan vara pojkar, det kan vara skosnören, det kan vara liksom stenar du kastar på en glasruta och som studsar tillbaka i huvudet på din pandavän. Jag vet inte, något jätterand, var som helst, vad som helst. Vi ska diskutera saker helt enkelt och det kommer bli skitkul. Och det kommer vara en liten sån serie jag har på gång. Och så vill vi se hur många som hinner sno den innan jag hinner göra första avsnittet. Nej, jag skojar bara. Men det kommer bli kul i alla fall. Så hur som helst. Hur som helst, många gånger har jag sagt hur som helst och liksom i den här videon, jag vet inte. Men hur som helst, liksom, borde ni helt enkelt adda min Skype där på min kanalsida och helt enkelt snacka lite skit med Hasselnutten. Så får du vara med i en video också, då har du chansen att bli shoutoutad och allt möjligt kul. Och det är såklart kul för alla, för det är roligt. Så gör det, peace out. Hej då.